Hej, välkomna till Prolog TV. Det här är vår fjärde någonting sändning. Och vi sänder härifrån på Kulturen där livekommentet Prolog strax kommer hållas. I övermorgon startar det faktiskt. Mm. Peppen och hetsen! Och det här är ju en tv-sändning som går live. Så ni som har börjat titta redan nu och är nyfikna på alla fantastiska spännande saker vi kommer berätta under den här sändningen. Ni får förstås gärna komma med glada tillrop och frågor. Tänker ni så här, ja men jag funderar på vad jag ska packa. Vilka som kommer på Prolog, om det finns, hur många toaletter det finns. Ja, ni kan ställa de frågorna här under i chattrutan här under oss. Så är vi glada att svara på dem live här på Kulturen. Ja, men vi har lite andra saker att prata om än vad ni undrar över också. Ja, vi tänkte passa på att göra lite reklam för några lite speciella programpunkter som vi har i år. Och det är så kallade drop-in-programpunkter. Och det är lite som frisören, att man inte behöver boka någon tid. Utan man kan komma lite för sent eller man kan komma en liten stund och sen gå sin väg igen. Och några av de punkterna, det är här på fredag klockan 8 har vi en pysselworkshop som handlar om hur man kan skapa falsk metall. Så då kan man komma in och pyssla ett litet tag och sen så när man har pysslat klart eller tröttnat på det eller måste gå på toaletten, då drar man därifrån igen. En annan sån punkt som jag har är en konsert som är på lördag, nej du måste på den sidan, lördag kväll i våran största lokal i box 1 med ett band som heter Kalabalik. Och det är ett riktigt ösigt medeltidsband som spelar hög musik som man blir glad av att hoppa omkring till. Så man gillar att hoppa och dansa och lyssna på röjig musik så kan man droppa in där lite tag, hoppa runt lite och sen droppa ut igen. Mm. Vad ska jag mer prata om? Vi har en fusklapp här, den är rosa. Nu är det dags för Petter att berätta någonting om en av våra riktigt fina nyheter. Någonting som jag är väldigt glad över att vi äntligen har lyckats få till. Och det är vår mobilsajt som man hittar på prolog.spelkonvent.se. Jag säger det en gång till, prolog.spelkonvent.se. Och Petter, du kan väl komma runt här från bakom kameran och berätta lite grann om hur den fungerar. Ja, nu har vi surfat in på en iPhone. Så att då ser det ut så här, man hamnar på sidan. Så finns det lite olika alternativ, program, schema, info, nyheter, kulturenkarta, Västeråskarta, första gången på Prolog, min sida. De här kanske kommer ändras lite grann, men vad det handlar om är att vi vill ge er den info som ni mest behöver. Så fokus är förstås programmet. Så då klickar man på program och då kan man få programmet på lite olika sätt. Det man ramlar in på först är program efter typ. Och då kan man välja till exempel, nu har jag klickat på övrigt här, så då kommer alla övrigt punkter visas. Och sen så kan jag säga att jag vill gå på övrigt på fredagen. Och då kommer, nu var söndag redan markerat här, så att man kan liksom välja att vilka dagar man vill se. Men jag vill bara se fredag, så jag klickar på fredag. Och övrigt är markerat här. Och då visas bara invigningen och en återträff för Monito Celestra. Så att det här kan ni experimentera lite med. Det kommer utvecklas lite under konventet också. Just nu finns det också program efter tid. Klickar man där så ser man allting från den tid de börjar till att de slutar. Så fredagen förstås, då börjar vi 14. Om jag trycker söndag här bara och avmarkerar fredagen så börjar smide 09.00 på söndag. Program A till Ö, alla programpunkter i bokstavsordning. Så att man kan liksom få everything. Jag kan klicka på bilden eller huvudmeny för att komma tillbaka till första sidan. Schemat. Där har ni hela schemat. Det är lite anskrämligt stort, men då kan man klicka på schema som PDF så får man upp en lite mindre bild. Info och nyheter. Här kommer vi lägga upp, om det är några programpunktsändringar och sånt, då kommer vi lägga dem här. Men övrigt info är den här texten som fanns i deltagarutskicket som ni har fått. Så här finns det massa bra. Det finns bland annat lite telefonnummer och sånt och vad som gäller med olika grejer. Sen finns det en karta över kulturen. Så att man kan, och den kan man också få upp större.
Så man bara, ja, var är kupolen någonstans? Ja, men den är ju här. Fantastiskt. Sen finns det Västeråskarta där man kan få upp ja, vart olika saker i Västerås ligger. Första gången på prolog, det är samma sak som info att det är en text. Och den texten är jättebra att läsa om det är första gången jag är på prolog och inte har varit där förut. Så spana in på prolog.spelkommun.se och testa gärna redan nu. Och har ni feedback som ni vill ge om det här så är det bara skriv till oss på Facebook eller mejla om det är något som, men fasen kan man inte göra det här. För fortfarande finns några små saker vi kan ändra. Så, och vi gillar feedback också. Ja, och har ni någon feedback redan nu så är det bara att skriva den i chatten här. Så svarar vi på det så snabbt vi bara kan. En av de programpunkterna som ni kanske såg snurra förbi där på mobilsajten, det är ett live som heter Avalon som vi har lyckats hitta en riktigt fräck lokal till. Den kommer vara i Västerås teater som är en riktigt gammal, snygg sån här länsteater i deras café. Och det är ett steampunk live. Så om man vill livea steampunk så är det ju dit man ska gå. Och om man då också har lite dräkt med sig själv är det jättebra. Så att om man har en liten snygg hatt eller en skjorta eller ett par ångmaskinsglasögon, goggles. Inte sådana när man simmar utan sådana när man flyger luftskepp. Så kan man gärna ta med sig dem. Om man ska gå på livet förstås. Ska jag mer berätta om för spännande grejer? Det är du som ska, ja men då får väl du. Jag tänkte göra en kupp för att Petter har redan kuppat fast vet han inte om att han har gjort. Så jag tänkte göra en kupp och kalla ner tre stycken hjältar. Emma, Sara och Hanna till sändningen. Ja, jag tänkte kalla fram en i taget här och presentera tre stycken hjältar som vi har här under veckan. Och under tiden så tänkte jag att Martin får sticka. Okej. Okay. Ja, hejdå. Hejdå. Jag kallar fram hjälte nummer ett, Emma Edlund. Emma Edlund är funktionär här på Prolog och är här och hjälper oss den här veckan innan. Och ni anar inte hur mycket det behövs. Emma Edlund, jag tänker ställa några frågor här så folk får reda på dina hjälteförmågor. Vi börjar med gummistövlar eller gymnastikskor. Gummistövlar, alltid, alla väder. Mm. Okej, vad är din superhjälteförmåga? Jag letar fortfarande efter den. Jag känner att den finns här och bubblar någonstans och bara väntar på att vräkas fram. Det är så ibland för superhjältar. Superhjältefärg, direkt, liksom färg du skulle ha på dräkten? Grön. Mm. Grodgrön, gärna med simhud mellan fingrar och tår. Ja. Mm. Tack så hemskt mycket. Tack. Vi kallar fram nästa hjälte, Sara Bäckman. Okej, tack. Sara Bäckman är även funktionär, även superhyllpackare. Något som hon har fått träna mycket på med tanke på alla hyllor vi använder under konventet. Sara Bäckman, jag har en fråga till dig. Berg-dalbana eller en sån där, vad heter det, när man faller från en hög höjd grej? Oh, berg- och dalbana. Stor, byggd i trä, lite mörken. Risky. Okej, och även du. Vilken superhjälteförmåga besitter du? Oh, jag har inbyggd klocka. Jag vet alltid vad klockan är. Kommer alltid tid. Hur mycket klockan nu? 17.40. Var det rätt? Klockan går fel. Okej, superhjältedräktsfärg? Oh, lila med stjärnor. Tack så mycket, Sara Bäckman. Jag kallar in nästa hjälte. Hanna Myrhed! Välkommen Hanna Myrhed. Även Hanna är specialhandlare. Hon kan bara så här, ta en handlingslista så bara tjuff, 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 hittar hon allt som behövs på 3 sekunder. Hanna Myrhed, jag ska ställa dig en fråga. Antingen eller, men jag har inte kommit på den än så jag pratar på lite. Okej, potatis eller ris? Potatis, definitivt. Om den inte är mjölig, fast potatis. Helst färsk potatis. Blodpotatis viskas det här i bakgrunden. Inte blodpotatis. Okej, inte blodpotatis alltså. Men då undrar jag, vad är din superhjälteförmåga? Jag är jättebra på att klamra mig fast på saker som flyger omkring, faktiskt. Så om man inte får sitta kvar på, så bara, är jättebra. Ja, men om man har klängt sig fast på en kompis rygg liksom, och så tycker de, gud vad jobbigt. Och så bara slänger de omkring så här. Då är jag skitbra på att sitta kvar. Jag har liksom sån här knämuskler som bara...
användbart om det skulle uppstå någon spontan brottning här på Prolog. Då sista frågan. Färg på din superhjältedräkt. Randig. I en massa färger. Så man inte riktigt kan se vad som händer egentligen. Så att man svischar omkring där så bara blir folk förvirrade. För att det är så mycket färger överallt. Kan det hända att det finns lite kubits på din superhjältedräkt också? Ja, jo. Det kan hända. Ibland. Tack så mycket Hanna Myhred för allt dina tillskott. Och utanför allt det här tramset så kan jag säga att det här är hjältar på riktigt. Det är verkligen så att vi får otroligt mycket fantastiskt stöd av de här människorna. Men nu tänkte jag kalla in en kollega igen. Fjärde superhjälten Martin Gerardsson! Okej, skägg eller dreads? Dreads. Blodpotatis eller blodpudding? Inte blod, bara potatis eller bara pudding. Rismjölk eller havremjölk? Kan jag välja potatispudding förresten? Sams. Nej. Vad var den sista frågan? Rismjölk eller havremjölk? Havremjölk tycker jag bäst. Fantastiskt, jättebra. Åter till ordningen. Ja, precis. Våran femte... Nej. Jag tänkte höra om det finns någon i chatten som har ställt någon spännande fråga här. Petter. Har vi några frågor? Nej, inte direkt. Har vi några kommentarer då? Ja, Teresa vågar inte gå ut. Ja, Teresa säger att hon inte vågar gå ut för då måste hon gå förbi kameran här och då kanske hon har skrivit det på chatten. Jo då. Det kan, Teresa, vill du inte vara med på en liten intervju? Ja. Jo, vi får in en femte superhjälte här. Nu får du gå. Ja. Här har vi Teresa Axner, men på namnlappen står det Hub Teknikbesättning Ulrika. Varför gör du det? Jo, det är för att vi kör science fiction språk live med en sjunde klass. Så vi har en massa rymdfrakt till olika hamnar och grejer som vi livear här på Kulturen. Eller har gjort idag. Jag är bara för lat för att byta om en. Teresa jobbar alltså på liveverkstaden. Teresa jobbar alltså på liveverkstaden och jobbar med att livea på skolor. Men Petter säger här bakom att jag ska fråga Teresa om... Om bootcamp. Konceptdesign bootcamp. Kom på det. Det kommer bli asroligt. Det här är en grej som vi satt ihop till LARP Writer Summer School. Som var alltså en kurs, en internationell kurs för folk för att lära sig designa live. Och då var det faktiskt Petter och jag och Lars Neback och Åke Nolemo som gjorde den workshopen. Nu så kan ju inte Petter vara med för han är alldeles för viktig. Men vi andra, det kommer vara post-its. Det handlar om alltså att ta från en så här, men jag skulle vilja göra typ ett vampyr-live. Typ. Man börjar med en sån tanke. Och när man är färdig med workshopen, då har man en så här vattentät. Man vet precis vad man vill göra, man vet vad man inte vill göra. Man har gjort en massa viktiga val. Vi har gjort den här igen på teorihelgen. Och jag vet flera live som nu är på gång på riktigt som har kommit därifrån. Så det kommer vara asroligt. När är den här programpunkten? Den är på söndag eftermiddag. Så lagom när ni liksom fått all input och så känner ni så här, nu måste jag få ge ut. Nu måste jag få så här, göra mitt eget. Då ska ni komma och leka med oss. Perfekt. Har vi några frågor nu, Petter? Nej. Men då struntar vi och kallar in Miriam och sen så, eller går det bra för dig? Och sen så säger jag och Teresa, tack så mycket för idag. Vi ses igen imorgon klockan 17.30 och vi ses på fredag. Det är väldigt snart. Tack så mycket för idag. Hej då!